Ända sedan 50-talet, då Friluftsfrämjandet började guida barn ut i naturen, så har vi gjort det med utgångspunkt i barnets bästa. Barnkonventionen utgör grunden till det förhållningssätt som krävs för att friluftsfrämjandet ska vara tillgängligt för alla barn. Ett förhållningssätt för att barn ska få delaktighet och inflytande i en verksamhet som är för barnens bästa.